Som utlänning i Sverige. Jag heter Fatima och kommer från Aleppo i Syrien. För 2 år sedan kom jag till Sverige, utan språk, utan plan. Det här är min resa från Syrien till mitt nya liv i Sverige. Då var min vardag högljudd, varm och mycket bekant. Men kriget gjorde livet farligt och oförutsägbart. Min familj var rädd, särskilt för min lilla syster. Vi diskuterade länge vad som var säkert och möjligt. Till slut bestämde jag mig för att resa ensam mot Europa. Tanken gjorde mig stolt, men också djupt ledsen. Jag måste lämna vänner, grannar och mitt universitet. I min ryggsäck låg bara kläder, foton och hopp. Min pappa gav mig en liten blå kulspetspenna. Han sa: "Skriv ner varje ny upplevelse, så lär du dig." Så började jag en dagbok under den långa resan. Först åkte jag buss till Turkiet. Gränsen var full av människor, bagage och militär. Jag kände mig som ett löv i vinden. I många timmar väntade jag på en stämpel i passet. Sen sov jag i Istanbul hos min mosters vänner. Staden var färgrik och högljudd som en marknad. Men mitt mål låg längre västerut, bakom hav och gränser. Jag sparade pengar till en flygbiljett till Stockholm. Varje dag i Istanbul gav nya berättelser från resenärer. Några kom från Afghanistan, andra från Eritrea eller Iran. Deras drömmar lät olika, men alla sökte fred. Känslan av gemenskap gav mig mod och energi. Efter 3 månader höll jag äntligen min biljett. På avresedagen slog mitt hjärta fort, som en trumma. Jag kramade ryggsäcken och sa det tyst adjö. Flyget tog 4 timmar och var lugnt. Moln såg ut som berg av socker. Bredvid mig satt en man från Jordanien. Han talade arabiska och lite svenska. Han sa att svenska låter klart som glas. Jag skrattade och bestämde mig för att träna. När vi landade luktade luften kallt och kaffe. Allt verkade ordnat, rent och stilla. En skylt sade "Välkommen till Sverige" på många språk. Jag kände en blandning av glädje och respekt. Vid bagagebandet väntade jag länge, men ingen trängdes. Det överraskade mig genast. En svensk volontär visade mig vägen till tåget. Han talade långsamt och log vänligt. Jag svarade med mitt lilla förråd av svenska ord. Vi skrattade båda åt mitt uttal. I det ögonblicket förstod jag att tålamod är viktigt. Den första natten tillbringade jag i ett mottagningscenter. Många nationaliteter delade ett stort rum. Jag hörde turkiska, farsi, spanska och portugisiska. Främmande språk lät som musik i mörkret. Jag skrev i dagboken: "Här börjar kapitel 0 av mitt nya liv." Jag lovade mig att vara öppen och nyfiken. Vägen skulle bli hård, men jag tänkte inte ge upp. På morgonen väckte kyrkklockorna mig. I Syrien hörde jag ofta bönutropet. 2 ljud, 2 världar, men båda gav mig ro. Jag andades djupt in och kände nytt mod. Så började mitt första svenska kapitel. Vid frukost lärde jag känna Samir från Afghanistan. Han bjöd mig på sött svart te. Vi jämförde arabiska och persiska ord och skrattade ofta. Sedan mötte jag Maria från Spanien som spelade gitarr. Hennes sång handlade om sol och frihet. Musiken påminde mig om sommarkvällar vid Medelhavet. Jag kände både hemlängtan och glädje. Sen kom en socialarbetare och förklarade viktiga regler. Han betonade punktlighet, ordning och respekt. Jag nickade men gjorde anteckningar i dagboken. På eftermiddagen fick jag en stadskarta och ett månadskort. Jag häpnade över det täta bussnätet. I Aleppo gick få bussar, ofta utan fast tidtabell. Här verkade varje minut beskriven och förutsägbar. Kapitel 2. Första steg i den nya staden. Efter en vecka flyttade jag till ett litet boende i stadens utkant. Huset var rent, ljust och låg bredvid en stilla park. Jag delade ett rum med Maria och en kvinna från Brasilien. Hon hette Ana och skrattade nästan alltid.
Hennes glada ton hjälpte mig mot tyst hemlängtan. Redan första morgonen måste vi besöka viktiga myndigheter. En volontär, herr Andersson, hämtade oss prick 8:00. Hans grå bil väntade redan, motorn gick men ingen stressade. Han förklarade den svenska kärleken till punktlighet. Jag nickade och tänkte på kaotiska busstider i Aleppo. Vårt första stopp var Skatteverket. Där fick jag ett personbevis. Kön var lång, men alla väntade tyst. En skylt bad oss ta nummerlappar och förbereda blanketter. Jag kände mig som i en annan ordnad värld. Sedan åkte vi till Försäkringskassan. Herr Andersson tog med kopior, foton och till och med pennor. Hans förberedelse imponerade mycket på mig. I Syrien väntade jag ofta timmar på tjänstemän. Här tog processen bara 20 minuter. Efter varje lucka tackade herr Andersson artigt. Den lilla ritualen kändes respektfull. Vid lunch gick vi tillsammans till ett bageri. Doften av bröd påminde mig om hemma. Jag smakade en fralla med ost och gurka. Den smakade mild men god. Anna valde söt kaka och dansade nästan av glädje. Maria beställde starkt kaffe som i Spanien. Vi skrattade åt våra olika frukostvanor. På eftermiddagen besökte vi språkskolan för anmälan. Byggnaden var modern och färgglad. En stor affisch visade hej på många språk. Jag kände direkt nyfikenhet och lite rädsla. Sekreteraren talade långsamt, gav blanketter och låg ofta. Hon sade att kursen börjar nästa vecka 9:00. Punktlighet är viktig, annars får man vänta. Jag lovade tyst att aldrig komma för sent. Utanför skolan mötte jag Samir igen. Han vinkade glatt och visade sina nya ordböcker. Vi bestämde att studera tillsammans. På kvällen satt vi i uppehållsrummet. Anna berättade om sambafester i Rio. Maria talade om spanska tapas och sena middagar. Samir berättade om snö på bergen i Bamiyan. Jag lyssnade och kände mig mindre ensam. Vi jämförde ord för kärlek på våra språk. Arabiska säger habibi, spanska säger cariño, portugisiska säger amor. Vi skrattade åt de melodiösa skillnaderna. Senare visade herr Andersson oss soprummet. Det fanns gröna, blå, gula och svarta kärl. Han förklarade det svenska systemet för sopsortering. Papper, plast, glas och restavfall måste separeras. Jag förundrades över noggrannheten. Samir skämtade om 15 sorters sopor. Alla skrattade, men vi lovade att följa reglerna. Före läggdags skrev jag i min dagbok. Idag lärde jag 3 nyckelord. Punktlighet, ordning och respekt. De låter hårda men ger trygghet. Jag kände första stolthet eftersom jag klarade allt. Imorgon börjar ett nytt kapitel av min resa. Jag ställde alarmet på 6:30 för att vakna lugnt. Det känns svårt att vakna tidigt på vintern. Men tanken på framsteg driver mig. Före sömn lärde jag svenska siffror upp till 100. Samir förklarade regeln för talet 30 mycket tålmodigt. Anna upprepade varje mening högt så jag minns. Maria skrev nya ord färgglatt på små kort. Denna blandning av metoder motiverar mig stort. Plötsligt minns jag min pappas blå penna. Jag använder den för att skriva viktiga meningar i mitt häfte. Så stannar hans röst nära, trots 1000 kilometer. När jag somnar viskar jag, imorgon blir bra, inshallah, och på svenska tack. Jag somnar fridfullt. Kapitel 3. Första skoldagen, ny familj. En vecka senare började min första dag på språkskolan. Vinterluften var kall, men mina händer skakade av spänning. Jag bar en tjock halsduk och min blå lyckopenna. Framför byggnaden väntade redan många människor från hela världen. Vi log mot varandra, även utan samma språk. Punktligt 9:00 öppnade en lärare dörren. Hon hette fru Lind och hade röda, vänliga kinder. Hennes lugna blick gav mig genast trygghet. Inne stod bord i en stor halvcirkel.
Varje plats hade en namnskylt och nya häften. Jag satte mig bredvid Ana, hon doftade kokos. Samir satt 2 stolar bort och log brett. Fru Lind hälsade oss varmt och talade mycket långsamt. Hon sa att vi nu är en lärfamilj. Ordet familj träffade mitt hjärta direkt. Sedan presenterade sig alla, en efter en. Jag reste mig och sa tydligt: jag heter Fatima. Jag kommer från Syrien och älskar böcker och te. Min mening var kort, men klassen applåderade. Ana berättade om samba och färgglada fester på stranden. Samir pratade entusiastiskt om afghanskt ris med russin och morötter. En ung man från Turkiet hette Ömer. Han talade redan bättre svenska och hjälpte med ord. En kvinna från Spanien hette Lucia och dansade flamenco. En lugn man från Polen hette Marek. Han log blygt, men hans blick var varm. Efter presentationerna skrev fru Lind kursens mål på tavlan. Vi ville tala, skriva, lyssna och förstå Sverige. Hon förklarade det svenska alfabetet och särskilda bokstäver. Vi övade å, ä, ö i kör. Det lät roligt. Lucia sa att ä låter som ett spanskt e. Ana blåste glatt luft genom läpparna. I slutet av lektionen lekte vi en namnlek. Alla kastade en boll och sa en önskan. Jag önskade fred och gott bröd till alla. Klassen skrattade och applåderade igen. På rasten visade Ömer sin ordboksapp. Han sökte ordet hemlängtan och läste högt. Alla nickade, för alla kände känslan. Men vi kände också hopp som varmt ljus. Efter lektionen satt vi i matsalen. Det fanns potatissoppa och en salladstallrik. Soppan smakade mild men god. Samir strödde chiliflakes över och hostade genast. Vi skrattade högt. Fru Lind log också. Under måltiden bytte vi studietips. Lucia lyssnade på svenska poddar när hon promenerade. Ana skrev nya ord på färgglada lappar på väggen. Marek såg nyheter med text varje kväll. Ömer tittade på svenska serier och stoppade varje scen. Samir lärde sig med barnböcker fulla av bilder. Jag antecknade allt noggrant i mitt lilla häfte. På eftermiddagen behövde vi göra läxor. Vi skulle skriva ett kort självporträtt. Jag skrev: jag är nyfiken, stark och lite rädd. Sedan beskrev jag min dröm om fred och studier. Skrivandet kändes som meditation. På kvällen möttes vi igen i uppehållsrummet. Vi läste våra texter högt. Alla lyssnade noga och applåderade sedan. Denna respekt rörde mig mycket djupt. Innan vi gick och lade oss gjorde vi en liten ordrunda. Ömer frågade: vad betyder mysig? Ana förklarade med händer, soffa och filt. Vi förstod och upprepade ordet flera gånger. Till slut skrev jag i dagboken: jag känner tillhörighet. Språkskolan har idag blivit min trygga hamn. Jag tackar fru Lind, mina vänner och mig själv. Imorgon väntar ny grammatik, men jag har mod. Jag sluter ögonen och hör tysta snöflingor ute. Vintern här känns stilla men vänlig. Så slutar min första skoldag i Sverige. Jag tänker på min familj och sänder tysta hälsningar. Må vår väg vara ljus, steg för steg alltid. Kapitel 4. Kultur, snö och surkål. Februari gav ny rutin i mitt svenska vardagsliv. Varje morgon ringde väckarklockan 6. Jag steg upp, gjorde te och repeterade nya ord. Sedan gick jag till bussen, ofta genom kall dimma. Linjernas punktlighet imponerade fortfarande mycket på mig. I Syrien kom en buss när den ville. Här visar skärmar den exakta minuten. Jag kände mig tryggare, för planering ger lugn. En dag bad fru Lind om ett kort kulturföredrag. Mitt hjärta slog, men jag ville vara modig. Jag valde ämnet gästfrihet i Syrien. Hemma välkomnar vi gäster med starkt kaffe och söta dadlar. Jag tog med riktiga dadlar till klassen. När vi smakade lyste många ögon nyfiket. Samir berättade sedan om den afghanska teceremonin. Lucia jämförde våra ritualer med spansk siesta och tapas. Så lärde vi kultur med alla sinnen.
Fru Lind berömde vår öppenhet och kallade mångfald en styrka. Efter lektionen besökte jag en stadsdelsfest i Kulturhuset. En granne som heter fru Bergström hade bjudit mig. Hon sa att integration börjar utanför klassrummen. Salen var dekorerad med färgglada vimplar och foton. En liten kör sjöng visor om älvar och skogar. Jag förstod bara få ord, men kände värmen. Fru Bergström presenterade mig för många besökare. Hon kallade mig vår nya granne från Syrien. Människorna reagerade vänligt, gav handslag eller nickade. En äldre herre berättade långsamt om sin barndom efter kriget. Han sa att förlust och ny start är universella. Hans ord gav tröst som en filt. Senare smakade jag surkål med korv. Smaken var sur men inte obehaglig. Jag lärde att svenskar ofta äter matigt på kvällen. Det förvånade mig, för vi föredrar lättare rätter då. På hemvägen snöade det sakta. Snö är fortfarande ett under för mig. Varje flinga påminde om socker på baklava. Jag sträckte ut handen och skrattade högt. Hemma väntade Anna och Maria med varm choklad. Vi satte oss på golvet, berättade upplevelser och jämförde fördomar. Anna trodde svenskar alltid är allvarliga. Nu vet hon att humor finns. Maria häpnade över hur tidigt folk äter kvällsmat. Jag berättade om min första kulturchock i mataffären. Där packar kunder varor själva, mycket snabbt. I Aleppo gör ofta säljaren det. Jag kände stress eftersom kön måste vänta. Nu övar jag att ha påsar redo. Vi skrattade åt sådana små dramer. Humor hjälper oss att se fel som steg. Senare gjorde Samir ett grammatikvis på mobilen. Han frågade om ackusativ eller dativ vid vissa prepositioner. Vi diskuterade och lärde vidare på lekfullt sätt. Före sömn skrev jag dagbok igen. Min anteckning löd: idag känner jag långsamma rötter i ny jord. Kyla, språk, människor och regler formar ett andra hem. Jag avslutar texten med tacksamhet och stilla tillförsikt. Nästa helg ordnade skolan en utflykt till museet. Temat var svenska uppfinningar. Jag häpnade över gamla tryckmaskiner från Gutenberg. Ömer förklarade varför denna teknik spred kunskap. Jag kände stolthet över mänskligheten, inte bara över länder. Samir fotograferade varje skylt för sitt anteckningsblock. Anna letade efter musikinstrument och fann ett gammalt piano. Hon spelade försiktigt 3 ackord, ljudet ekade varmt. En guide bad henne spela vidare. Alla besökare lyssnade tyst, som om magi börjat. Dessa stunder visar hur konst bygger broar. Efter utflykten drack vi varm soppa på Stadscaféet. Vi upprepade nya ord: utställning, entré, guidning, historia. Lucia föreslog att lära en svensk sång varje söndag. Alla höll med och valde låten Vem kan segla förutan vind? Bra idé. Kapitel 5. Vänskap och framsteg. Mars gav ljus och längre dagar i mitt svenska liv. Jag märkte hur mitt humör växte med solen. Även min svenska blev bättre, mening för mening, fel för fel. Fru Lind berömde mitt uttal på å, ä och ö. Komplimangen gav mig ny energi. Jag bestämde att öva mer utanför lektionerna. Skolan erbjöd ett tandemprogram med svenska volontärer. Jag anmälde mig genast. 2 dagar senare träffade jag Lea, min tandempartner. Hon studerar socialt arbete och älskar växter. Vi möttes i botaniska trädgården där allt var grönt. Lea hade med en termos med örter. Jag berättade om Aleppos basarer och doften av kryddor. Hon lyssnade noga och ställde enkla frågor. Så kunde jag prata länge utan rädsla för fel. Lea rättade bara snällt om jag bad om det. Efter en timme kände jag mig lätt som en fågel. Vi planerade att träffas varje vecka. Förutom prat hjälpte Lea mig med myndighetsspråk. Hon förklarade blanketter, försäkringar och hyresavtal. Jag lärde ord som intyg, tidsfrist och underskrift.
Dessa ord låter torra men betyder trygghet. På helgen bjöd jag mina nya vänner hem till mig. Vi ville laga mat tillsammans och blanda våra kulturer. Jag lagade mujadara, ris med linser och rostad lök. Ana tog med feijoada, en kraftig böngryta. Lucia tog med tortilla, Samir bakade sött bröd med kardemumma. Lea kom också och hade svensk potatissallad med sig. Snart doftade köket som en världsmarknad. Vi skrattade, hackade grönsaker och lyssnade på musik från många länder. Ömer satte på turkisk pop som fick alla att dansa direkt. Till och med Merek gungade tyst med axlarna. Under maten talade vi om typiska gester i våra hemländer. I Syrien betyder en hand på hjärtat djup respekt. Lea överraskade oss med den svenska skålgästen. Man måste hålla ögonkontakt, annars bringar det otur. Vi övade skrattande och slog saftglas mot varandra. Senare lekte vi en gissningslek med vardagsföremål. Var och en beskrev ett objekt de andra skulle gissa. Så lärde vi spontant många nya substantiv. Kvällen slutade i stilla förundran och mätta magar. Före sömn kände jag tacksamhet som varmt ljus. Jag skrev i dagboken att vänskap är den bästa grammatiken. Den förklarar mening, regler och undantag med ett leende. Nästa dag visade fru Lind vår provplan. Jag kände nervositet men också ambition. Snart skulle vi testa nivå A2 officiellt. Lea erbjöd sig att göra övningsprov med mig. Hennes stöd lugnade mitt hjärta. På kvällen repeterade jag ordföljd som ett danssteg. Subjekt, verb, objekt, tid, plats, sade jag rytmiskt. Samir slog takten på bordet. Plötsligt kändes svenska nästan som musik. Rädslan för fel smälte som snö i solen. Jag förstod att lärande behöver gemenskap, tålamod och skratt. Med den känslan somnade jag djupt och drömde på svenska. Några dagar senare besökte vi veckomarknaden tillsammans. Färgglada stånd sålde ost, blommor, oliver och honung. Lea lärde mig ord som kassa, disk och provsmak. Jag övade en liten dialog med försäljaren. God morgon, jag vill ha ett halvt kilo äpplen, sa jag. Kvinnan förstod direkt och berömde min artighet. Jag köpte också färsk persilja till mujadara. Doften påminde mig om familjefester i Aleppo. På vägen tillbaka övade Lea och jag svenska uttryck. Jag lärde mig att gå åt skogen inte är positivt. Vi hittade roliga exempel och skrattade tills tårarna rann. På kvällen repeterade jag allt med Ana och Samir. De berättade sina favoritordspråk på portugisiska och dari. Vi satte upp nya lappar med översättningar. Kapitel 6. Att komma hem till sitt eget liv. April började med fågelsång och klar morgonsol. Vårt A2-prov närmade sig och alla var spända. Fru Lind delade ut sista övningsblad och peppade oss hela tiden. Jag kände nervositet men också stark vilja. Lea träffade mig varje dag efter lektionen för att prata i parken. Vi läste korta dialoger högt och skrattade åt konstig betoning. Samir repeterade grammatik före middag. Ana sjöng svenska barnvisor medan hon lagade mat. Denna gemenskap gav kraft som ett osynligt nät. På provdagen duggade det lätt, men mitt hjärta brann varmt. Jag klev in i klassrummet, andades djupt och låg mot mig själv. Den skriftliga uppgiften handlade om fritid och klimat. Jag skrev lugnt och kontrollerade sedan varje artikel. Sedan kom den muntliga delen. Mitt tema var favoritplats i staden. Jag berättade om botaniska trädgården och doften av örter. Examinerna nickade vänligt och ställde 2 frågor. Jag svarade utan lång paus. När allt var över kände jag lättnad som sommarvind. 2 dagar senare hängde resultaten på anslagstavlan. Mina händer skakade när jag letade. Bredvid mitt namn stod godkänt med 80 poäng. Jag jublade högt. Samir hoppade också upp. Ana viftade med en liten brasiliansk flagga som lyckotecken.
Vi slog handflator och ropade hurra på 5 språk. Fru Lin kom och delade ut chokladhjärtan. Hon sa, nu börjar nivå B1, och vi log vördnadsfullt. På kvällen ringde jag min familj via video. Linjen var tydligare än förr, kanske tack vare bättre nät eller mitt lugna hjärta. Mamma grät av glädje, pappa höjde tummen i kameran. Jag visade min blå penna och sa, varje sida är ett steg framåt nu. Sedan promenerade jag genom staden, denna gång utan karta. Jag kände vägar, busslinjer och till och med genvägar. Jag kände mig inte längre som gäst, utan som del av helheten. Doften av nybakat bröd kom från ett bageri. Jag gick in och beställde självsäkert en rågfralla. Expediten frågade om jag var ny här. Jag log och sa, jag bor här, lär mig ännu, men älskar språket. Hon önskade mig allt gott och gav mig ett litet leende. På vägen hem såg jag en affisch med ordet ideellt. Den fick mig att tänka på herr Andersson. Jag bestämde att snart hjälpa själv, kanske i en läxhjälpsgrupp för nyanlända. Jag vet nu att delad erfarenhet gör steg lättare. Hemma väntade mina vänner med en överraskning. Lucia hade bakat en tårta. Ovanpå stod välkommen hem med sockarbokstäver. Marek spelade mjukt gitarr, Ömer hade tulpaner från torget. Vi satte oss i en cirkel, delade framtidsönskningar och sjöng Vem kan segla igen. Min röst darrade, men av rörelse, inte rädsla. Senare skrev jag i dagboken att hem är mer än plats. Hem är språk, trygghet, skratt och delat bröd. Jag kände djup tillit till kommande dagar. Innan jag släckte lampan sa jag högt på svenska, tack livet, jag har kommit fram. Sedan viskade jag på arabiska en stilla bön för fred. Mina ögon slöts, men mitt hjärta höll sig vaket och hoppfullt. Resan fortsätter, men nu går jag rak, stark och inte längre ensam. Sverige känns större än kartor, för vänskap öppnar varje gräns. Jag vet att morgon ger nya ord, nya vägar, men jag fruktar inget. Jag har lärt mig att ställa frågor, ta emot hjälp och dela mod. Med den tanken somnar jag, och den nya dagen väntar tålmodigt vid fönstret. Den viskar, välkommen Fatima, du är hemma, god natt.